Vi ser en hel del patienter som kommer till oss för könsbekräftande kirurgi. Det kan vara att man är född i en kvinnokropp men känner sig som en man. Och Då kan det vara ett hakimplantat för att få en mer maskulin käke. Eller få bort bröst, där man har kvinnlig bröstform så man vill få en mer maskulin bröstkorg. Men det kan också vara åt andra hållet att man är född i en manlig kropp men vill ha kvinnliga bröst. En av de vanliga operationerna när det gäller könsbekräftande kirurgi det är bröstförminskning eller mastektomi som det ordet kanske egentligen heter. Och beroende på hur stora bröst man har så kan det skilja vilken metod man väljer. Lite mindre bröst så kan vi bara via ett snitt i vårdgårdskanten ta bort bröstet. Men har man lite större byst med, med ett visst häng så blir det ofta att man får göra ett, en hel bröstborttagning med även huden. Då blir snittet ett rakt snitt under bröstet och man får ofta sätta dit vårdgårdarna som ett hudtransplantat. Det är en lite större operation. men... Det brukar vara relativt snabb återhämtning och inte så smärtsamt. Men eh, vi gör den alltid i narkos och det tar ungefär två timmar. Men när man gör en eh, operation där vi tar bort bröstvävnaden så finns det alltid kirurgiska risker. och Det kan vara blödning eller sårläkningsproblem. Just när man gör den lite större operationen och sätter tillbaka vårtgårdarna som hudtransplantat så är det noga att efter att man följer kontroller de närmsta par veckorna. därför att Där är läkningen väldigt viktig. Man ska också ha en gördel eller en kompressionsplagg på för att hålla undan svullnad och blödning förstås också.